Du skriver så där prydligt. Ja, när jag vet. Annars är det bara jag som kan läsa min handstil när jag skriver låtar och sådär. Mm. Jag skriver för hand, vet du, fortfarande. Du gör det? Ja, för fan. Det har jag alltid gjort. Och sen upptäckte jag att det var någon gång jag skulle skriva. Jag tänkte, jag testar mig att skriva på dator. Men det är mycket av skrivandet, processen, då ger det så mycket att skriva för hand. För då kan du inte bara liksom, ja, det där stycket tar ut och flytta dit. Mm. CTRL-C, CTRL-V. Det blir lite statiskt. Utan då får du bara, jag får skriva om alltihopa. Så renskriver man då igen, va? Och då kommer jag ofta på något nytt. Ja, just det, så där skulle det kunna vara. Så nya associationer varje gång jag skriver om det, så att säga. Mm. Och man börjar skriva om det igen då. Och så då, därför skriver jag för hand. Nej, det gör vi inte. Det tycker jag är skitbra. Sen är det färdigt att slänga om de där papperna i öppen spisen. Och sen då har jag skrivit ut det redan på datorn, så det finns som en samlad text. Så alltid när de frågar allt, men när det frågas då vad nu man skulle ha. Ja, kan du inte ha en gammal text du kan skänka? Jag sparar aldrig liksom handskrivna texter. Jag har utskrivna på datorn, men handskrivna slänger så fort vi klarar. Det är ju sån hög med papper så här, med olika idéer. Och refrängen ligger på ett papper och så här. Mm. Det tillhör själva arbetsprocessen, ja, precis, mer än något annat. Exakt. Men när de frågade så, då skrev jag naturligtvis texten för hand. Och låtsas som att det var ett original.